Hej, jag heter Maria Lundqvist och jag ska vara med i Instant Playhouse på Playhouse-teatern. Vi har premiär den 2 februari på kvällen och spelar den 3 februari och så har vi hittat på allt, skrivit och fixat den 1 februari. Det är ni. Vi kommer att skänka alla våra intäkter till SOS Barnbyar. Så häng du också med och hjälp oss att hjälpa. Vi ses där. Hej då.